Jag ska börja nu med söndagsskola. Och det, jag tror det är ganska viktigt för oss att vi får tränga lite djupare i vad Gud vill med oss. Det är ju så här att en helig ande jobbar med oss. Och som Maria läste här i inledningsordet, så står det ju det här att för oss så visar den helige ande djupen i Gud, vad han har tänkt för oss. Och jag tror att många av oss kanske, ja men har han sån omsorg om mig? Ja, det har han. Han bryr sig om dig personligen. Och det här är så viktigt, att det är en personlig Gud vi har. Det är alltså, vi är inga robotar, utan vi är personliga individer som Gud älskar var och en. Han ser oss var och en, och han vill vårt bästa. Förra veckan så började jag egentligen kanske med lite inledning av det här, att Kristi sinnelag, alltså hur den var Jesus, eller hur den är Jesus. Och vi måste bli lika honom, eller hur? Det tror jag vi alla vill bli, va? Men samtidigt då, som jag berörde förra veckan, så innebär det också att vi måste sluta kritisera varandra. Utan vi måste faktiskt börja bete oss som Jesus gjorde. Och det jag kommer att göra nu i söndagsskolan framöver här, är att jag kommer att faktiskt ge er hemläxa. Att ni själva ska undersöka vad ni ser utav Jesu karaktär och Jesus sinnelag i olika delar av Bibeln. Och jag ska börja idag med Johannes 2. Så då går jag igenom vad jag har sett. Men nästa vecka så ska ni läsa på Johannes 3. Och så ska ni tala om vad ni ser av Jesu karaktär, Jesus sinne. Så att jag ska läsa nu då i Johannes 2. Och jag börjar här i det är egentligen tre bitar här som jag känner jag vill lyfta fram här, va. Johannes 2, vers 1. Jag tror att ni kan det allihopa, men vi ska titta lite grann på vad är det som är specifikt för Jesus här. Tredje dagen var ett bröllop i Kanan i Galileen, och Jesu mor var där. Jesu och hans lärjungar var inbjudna till bröllopet. Det saknades vin, och Jesu mor sa till honom: de har inget vin. Jesus svarar henne: vad är det mellan dig och mig, kvinna? Min tid har inte anlänt. Ja, nu läser jag liksom lite grundtextnära översättningar. Hans mor sa till tjänarna: gör vad helst han ber er om. Så hon lyssnar inte på vad han säger. Så det kanske vi inte ska lära oss så mycket av. Men i alla fall, så här är det. Nu låg där 6 vattenkrukor av sten för judarnas reningsceremonier. Vart och ett rymde 2 eller 3 meter, alltså cirka 40 liter någonstans. Jesus sa till dem: fyll krukorna till bredden med vatten, och de fyllde krukorna till bredden. Och han sa till dem: ös nu upp och bär till hovmästaren. Och de gjorde så. När hovmästaren smakade på vattnet som hade blivit vin, så visste han inte varifrån det kom. Men tjänarna som hade öst upp vattnet visste det. Då kallade hovmästaren på brudgummen och sa till honom: var sätter man först fram det goda vinet och det som är sämre när det har blivit brusande? Men du har sparat det goda vinet ända tills nu. Och Jesus gör vatten till vin. Och han gjorde det bästa vinet. Alltså Jesu karaktär här, eller Jesu sinne, är att när man gör något så gör man sitt yttersta. Man gör det bästa. Är ni med? Det här är en del av Jesu karaktär, av Jesu sinne. Nästa bit är sen när de är uppe i vers 14 då. De gick upp till Jerusalem, och han fann i templet de som sålde oxar, får och duvor, och även pengaväxlarna som satt där. Då gjorde han en piska av rep och drev ut dem alla sammans ur templet tillsammans med får och oxar, samt slog ut växlarnas pengar och välde omkull borden. Och han sa till dem som sålde duvor: ta bort dem härifrån, gör inte min faders hus till ett handelshus. Här är han ju väldigt brutal. Men någonting som är viktigt att komma ihåg här: han angriper de som gör fel direkt och personligen. Han går inte ut på Facebook och säger att nu har vi en massa i templet där som beter sig illa. Nej, han går direkt till dem. Det är lite grann vi pratade om här förra veckan. Att alltså, när du har någonting emot någon, så gå då direkt och ta det med den personen.
Skriv inte på Facebook om att den personen är så, eller tala illa, baktala med dina kompisar eller så. Utan det handlar om att i så fall i det här läget direkt konfrontera. Och då har vi liksom, då har vi inga problem med något baktaleri eller stenkastning eller någonting. Eller hur? Sen är det nästa bit som jag tyckte faktiskt var ganska intressant här. I vers 23. Medan han nu var i Jerusalem under påsken vid högtiden trodde många på hans namn när de såg de mirakler som han gjorde. Men själv anförtrodde sig Jesus inte åt dem eftersom han kände alla. Här har vi nu judar, och det ska vi veta när vi läser Nya Testamentet där Jesus var verksam, så handlade det om judar som levde i det gamla förbundet. Och han kände, han visste vilka de var, han visste precis vilka tankar som rörde sig inom dem. De hade alltså inte kunnat ta emot sin Jesus som sin personliga frälsare. De hade inte del av den helige ande. De hade inte Kristi sinne. Och det här som jag får ut av det här är att vi kan inte lita eller anförtro oss på djupet åt någon som inte har Kristi sinne. Tycker jag är en liten viktig lärdom från det här faktiskt. Så det här är de tre saker som jag vill lyfta fram här nu i Johannes 2. Men nästa vecka så ska vi ta och lyfta fram i Johannes 3. Och då vill jag att ni är aktiva och bidrar. Är ni med? Bra. Så Herre, vi tackar dig Herre för ditt sinne här. Vi tackar dig för att ditt sinnelag är det som ska prägla våra liv Herre. Herre, jag vill se Herre att det står ett stort K i våra pannor. Det är Kristus, det är Kristi sinne som är där här. Herre, jag ber här att du ska påminna oss nu under veckan som ligger framför att i alla saker vi gör vi det med samma sinnelag som du gjorde. Herre, vi vill se det. Vi vill se dig i verksamhet i våra liv. Herre. Och Herre, vi tror att nyckeln till det här är att ha samma sinnelag som du. Så Herre, jag ber Herre. Jag ber för egen del. Forma mig. Förändra mig. Herre. Jag ber för alla som lyssnar nu. De som tittar i efterhand. Forma oss. Gör oss lika dig. Låt vart ord som kommer ut ur vår mun få vara till välsignelse. Till glädje Herre. Låt oss andas ut kärlek. Andas in kärlek. Andas ut kärlek Herre. Att det som rör sig runt omkring oss får vara ande och liv. Amen. Amen.